Tjena, det är pengen här och jag är tillbaka på YouTube igen med en ny video. Men det här är inte vilken video som helst, utan det här är en promote till min käraste vän Kelskofly, snedstreck, August Pettersson. Det du ser i bakgrunden nu är då en av hans videos, eller hans senaste video, Goat Simulator del 2. Och jag hoppas du njuter av videon medan du hör min röst och berättar vad han gör på sin kanal. Han är då en gamer som jag ungefär, han gör let's plays på hans videos. Han spelar med Minecraft, han spelar... Han kör olika mods som han kanske Goat Simulator. Han kör alla spel som körs nu, alla populära spel. Och sådan gör jag också. Vad gör han på sin kanal? Jo, han kör Let's Plays, vilket jag också. Båda vi två är en gamingkanal. Och hans videos blir ungefär sådär till 10-30 minuters lång. Alla hans videos nästan. Och han satsar både på kvalitet och även snabbt uppladdade videos. Och hans specials, det gör han ungefär intro giveaways, banners giveaways, alla möjliga giveaways som finns. Sen kanske han har även gjort en setup video och han håller på med tutorials nu. Han har i alla fall kommit upp med en tutorial nu, och vilket är hur man gör ett intro i After Effects. Den tyckte jag var riktigt bra, jag har lärt mig väldigt mycket från den nu. Och jag har nu mitt eget intro, tack för dig. Som sagt, jag tycker du bara ska gå in på hans kanal och prenumerera och kolla på alla hans videos. Han kommer imponera dig i vad han har gjort nu hittills. Så om du kollar här nu, August, jag vill tacka dig genom min YouTube-karriär också. Du har hjälpt mig jävligt mycket genom den och du var som en liten förebild för mig. Tack för mig och vi ses i nästa video. Tja då!